Norberg. Oj, oj, oj! Målvaktstad eller inte, det är 2-0. Och det var ju flyttat försöket av Oskar Holberg. Skickligt och skoglösa. Här kommer han över till Kivilekto. Skoglösa stoppar andra kanten. Så skottar Kivilekto! Ner bakom målet nu. Holberg i backhand spottar skottet. Deling i vägen. Oh, den är inne! Olycklig återigen Jonathan Edling. Patrik Holberg i målskydd. Som går för Helsingborgs andra kasse idag. Han visar att Jamal är äldst hur rutinerad som helst. Här kommer Holberg och där kommer Holberg! Ja, de båda har varit mycket aktiva i den här matchen och det är 4-2 för AIK. Här kommer Hampus Pettersson med spelaren till Stefansson som knackar en backhand i mål! Det är bara han som tar sådana här avslut i Superligan. Stortläget för Kjellbäck! Tredje målet för Helsingborg. Ja, Helsingborg har tagit mer initiativ efter målet. Det är glasklart. Och nu ett skott i mål! Och då har han gjort mål idag, den nyblivna landslagsmannen Jonathan Nilsson. Och nu är det bara ett mål upp igen. Om han stukade foten eller vad han gjorde, han hade foten i högt läge tidigare så att säga. Och så är det mål! Mika Kohonen. Kvitterat till 5-5. Här är Ogren. Salo i vägen. Här kommer Stefansson. Ska han avgöra det här? Ja, det gör han! Andreas Stefansson ger AIK 2 poäng. Viktiga sådana med bara 5 sekunder kvar utav förlängningen.